Detta var det roligaste jag varit med om. Du har så öppnat filmen. Ja, Nu filmar vi. Nu filmar jag. Ja. Vi vänder på det hållet för det är ljusare. Jag bara fort. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. Put your hands up, up in the club. Du är så kort, dyk på den. Jag är så kort. Alltså jag har jättemycket grejer i mitt hår. Yeah baby. So put your hands up. Så put your boobs up. Det var mitt huvud. Jag får klara mig lite. Then you should have put a ring on it. What is going on? So put your asses up in the camera. Jag kan inte ta mitt ass upp med. Jag kan göra det. Var är det? Här är jag. Jag Vad ska jag nu? vet inte. Alltså du filmar fortfarande. Ja, jag vet. Björn. Björn is in the club. Åh jävlar. Mamma. Mamma. Men vad gör du? Nej! Varför kastar du min? Jag tog Sofia på fisken. Så att, nu är jag upp och ner. Så. Jag tog Sofia på fisken. För att jag kunde. Jag såg det var min film. Vi håller här och säger Puss och kram från pusspulkorna. Ja men på riktigt hejdå alltså. ja, Sagt hej då nu då. hej då. Jag hade en trumhinna en gång. Men hejdå. Jag hade en gång en båt. En trumhinna. En båt var roligare. Na, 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 na. Han sa tills jag har Så länge sen. Var är den nu? Svara mig du. Jag bara undrar. Var är den nu? Tack. Hejdå. Tack, hej. Hej.